today we are traveling to Östersund. It's northern west of Sweden, east west. It's that direction in Sweden, middle of Sweden. So we're gonna do a parkour. Vi får vara skylten med säkerhetsbältet släppt, men vi rekommenderar att ni har bältet fasten när ni sitter i er stol. Fasten seatbelt sign has now been switched off, but we recommend that you keep your seatbelt fastened whenever seated. Okay, and now we're in Östersund. We spoke before English. Okay, now we're in Östersund and we just got our car. D50. D50. So we're getting in the car. Now we have to find a hotel. Philip just told me that we forgot our bags at the airport. So now... we're currently going back to the airport. Yes. Marcus is running to go and get our bags. Run, Marcus, run! Run for it! Our bags! Fan, måste man jobba så? Jag vill bara softa. Kan inte någon annan pröjsa mina räkningar? Ni vet hur det är. Jag vill bara ledig. Bara sitta bredvid. Vi gör någonting alls. Bara göra någonting nice. Jag vill bara ledig. Bara sitta bredvid. Vi gör någonting alls. Bara göra någonting nice. Jag vill bara ledig resten av mitt liv. Bara sitta bredvid som ett tidsfördriv. Vill inte vara tyngd av ett ruttet kneg. Synd att världen byggs upp av deg. Vill inte gå i skolan, bara skolk. Inte för att det är cool att vara korkad, men kan du förklara hur man ska orka? Jag vill bara ha semester på Mallorca. Vill inte ha några utgifter, men snälla lilla mange, det måste du visst. Det är så jävla tråkigt och segt och trist med alla dessa bilder som bara Gud visste. Om Gud bara visste hur skön jag var, skulle Gud säkert pröjsa min lön idag. Men jag har säkert för höga lönekrav och jag glömde som vanligt min vän idag. Jag vill bara ledig. Bara sitta bredvid. Vi gör någonting alls. Bara göra någonting nice. Jag vill bara ledig. Bara sitta bredvid. Vi gör någonting alls. Bara göra okay. Jag vill ha min kaka och äta det med. Och jag vill äta min kaka i fred. Inte dela med mig till någon annan. Är det möjligt? Och jag undrar om man kan. Kan man slippa ta någon väckarklocka? För jag digger att soft och däckar ofta. Och jag vill helst inte göra någonting alls. Ska jag göra något, ska det vara någonting nice. Vill inte låna, vill inte vara punk. Vill inte råna, råna en bank. Är ingen idiot så jag säljer inte knark. Försöker vara stor, jag försöker vara stark. Jag vill bara leva på en grön kvist. Bara leva mitt liv med en skön twist. Dekadenta fester när jag tänker efter. Vill jag bara vara på konstant semester. Jag vill bara ledig. Bara sitta bredvid. Gör någonting alls. Bara göra någonting nice. Jag vill bara ledig. Bara sitta bredvid. Gör någonting alls. Bara göra någonting nice. Ge mig inga ansvar, ställ inga krav. Jag vill bara dansa och ha det bra. Ställ inga frågor, du får inga svar. Det räcker med de plågor som jag redan har. Säg inte till mig vad jag ska göra. För vad du än säger kommer du förstöra. Från mig är nej det enda du kommer höra. Så låt oss gå bananas och bli helt störda. Jag vill bara ledig. Bara sitta bredvid.